morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Jag ska bara sätta ett kamerabatteri på laddning. Det var lite spontant om jag skulle filma idag eller inte. Så att, ja, då hade jag visst ett batteri redan laddat, så det var ju skitbra. God morgon på er, jag har haft sovmorgon idag. Jag känner att jag behövde det. Jag hade en riktig kass dag idag. Igår menar jag. Jag var på så nedstämt humör. Alltså det var som att jag hade typ grå moln i mitt huvud typ. Men Carl har åkt till jobbet idag och han är iväg nu till torsdag som vanligt. Så som jag har nämnt tidigare så passar jag ju liksom på då att jag filmar generellt när han är iväg och jobbar. För att när han är här så vill jag liksom fokusera också på att liksom umgås och hitta på saker. You know. Den här videon släpps ju lite senare när jag filmar den. Men igår för mig så lanserades min tredje klädkollektion tillsammans med Naked. Och det var helt himla fantastiskt roligt att få se alla plaggen som folk har valt att klicka hem. Alltså folk kommer rocka de här plaggen för de är så himla fantastiska verkligen. Det här är min skogshuggartröja. Alltså den är på riktigt det mysigaste jag har. Och jag får alltid så mycket frågor om den här. Och den köpte jag på Yes Style, heter hemsidan. Och sen så är det ju en väldigt speciell dag idag. För att det är Mickes födelsedag. Alltså han fyller 20 år. Och han kommer komma hit sen. Och så ska vi hänga på dagen. För att han har inget speciellt för sig idag. För att han har redan firat och så med familj och släkt i helgen och så. Dock så har det ju verkligen spöregnat hela morgonen. Så att vi får se hur vädret kommer se ut. Men jag är så taggad. Han är verkligen min närmsta vän. Alltså han är helt himla fantastisk. Han finns alltid där för mig och hjälper mig för mycket ibland. Alltså han agerar typ assistent ibland när han absolut inte behöver göra det. Men han bara är så himla hjälpsam. Finns alltid där för mig när jag är ledsen och ja, vi klickar verkligen så här bra. Och jag blir lite mer blödig. Okej, okay. Så vi ska hitta på någonting nu på dagen. Jag tänkte att vi kanske kan köpa lite mat och laga. Typ tacos eller någonting. Beroende på vad han vill äta. Sen ikväll så har vi redan planerat att vi ska mötas upp ett gäng. På ett ställe som heter Biobaren. Och så ska vi äta. Så det ska bli super duper mysigt. Alltså igår, jag var i stallet igår och red. Vilket var så skönt för att jag hade varit på. Alltså jag var ju ledsen igår liksom. Så det var skönt att få komma till stallet. För att jag har ju nu börjat rida en ny häst som heter Memphis. Som är så himla söt. Men alltså han var så jobbig igår. För vi red ut, det var första gången jag red ut. Alltså det är väldigt nytt det här. Det här var andra gången jag red honom liksom. Så. Men då red vi ut för att jag ville se lite vad det finns för ridvägar där. Och han var ju väldigt bråkig. Men alltså det är typ så när man rider nya hästar. Att de vill ju testa en för att se liksom hur mycket kommer jag behöva anstränga mig eller inte med den här ryttaren. Kommer jag kunna köra med henne liksom. Så att det var väldigt så här. Fight mellan oss två liksom. Att försöka besegra honom. Lite så. Jag blev nästan avbockad. För att han skulle dra ner från vägen in på en äng. Och jag ramlade inte av som tur var. Så jag lämnade ju stallet med en skadad fot. Och typ flera brutna naglar. Alltså de är ju verkligen på väg av. Men ja. Så igår, alltså jag kunde knappt störa på foten. Men det känns bättre idag, jag kan gå. Men det är lite så här vissa vinklar av foten som inte känns så nice. Alltså jag typ råkade vricka den eller någonting. Jag vet inte vad jag gjorde. Den här videon är ju i samarbete med Shimmy Eyewear. Det är ett solglasögonmärke. Och jag har ju känt till de här skitlänge. Och har velat prova deras glasögon. Men jag har typ tänkt så här: är de verkligen så bra som man tror? Men sen efter att jag fick känna på ett par. Då var jag såld. Och är så tacksam att jag får göra den här videon i samarbete med dem. För att wow, vilken kvalitet de här solglasögonen har. Så jag ska nu ta och visa er mina favoriter från deras Core Collection. Som är då 8 stycken glasögon som finns i 11 stycken olika färger. Och det som är så nice är att man kan ju välja själv vilket typ av glas man vill ha. Om man vill ha att det ska vara ett mörkt glas, genomskinligt eller spegelglas. Så att jag har mina favoriter i här och jag ska nu ta och visa er dem då. Och jag har också en rabattkod till er och det är Lisa. Som ger er 15% rabatt på deras Core Collection. Och den här koden är giltig till den 12 juli. Så hittar ni några snygga glasögon från deras Core Collection så kan ni använda den koden. Första solglasögonen. Bam, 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 bam. Ni vet ju, jag älskar färg och har länge
velat ha roliga solglasögon med lite roliga färger så för att passa till olika outfits helt enkelt. Och this is the first ones. Så det här är deras modell 006. Och jag valde dem i den här färgen som heter guava. Och så valde jag mörkt glas på det. Och ni ser ju, de är liksom rosaaktiga. Alltså de är så himla fina de här. Och jag älskar att de har den här cat eye effekten. Det är liksom verkligen bra kvalitet på det här. Jag gillar verkligen den modellen så att jag valde dem i den här färgen. Och det här är i färgen Coco, samma modell 006, och jag valde mörkt glas. För det föredrar jag. Så snygga. Sen nästa par är de här. Alltså, ser ni? Detta är modellen 004 och i färgen mango. Jag har velat ha ett par gula solglasögon länge. Just till sommaren och sådär. Så kul att styla till olika outfits. Och de är liksom lite fyrkantiga. Jag har aldrig haft ett på sådana här solglasögon. Men jag gillar dem skitmycket. Kan man använda som ett hårband också. Och nu till de sista. Vi har de här. Det här är modellen 005 och i färgen berry. Och jag valde liksom mörkt glas på alla som ni såg. Oh, så snygga. Det här är verkligen ett par riktiga sommarsolglasögon. Ha till stranden eller whatever. Jag gillar dem. Alltså jag har inte många sådana här stora solglasögon. Men jag är såld på dem. Så sjukt himla snygga. Och som sagt, kvaliteten, I'm shocked. Jag trodde verkligen inte det här. Men jag är verkligen så positivt överraskad och jag älskar de här. Och nu vill jag verkligen klicka hem alla. Vilket inte är bra för mig. Men glöm nu inte min kod LISAJ för 15% rabatt på deras core collection. Alla de här jag visade var som sagt från deras core collection. Klockan är nu 12.22 och Micke har kommit hit. The birthday boy. English on point. And we're sipping our energy drinks and talking about everything. Ja. Hallå, jag har ju en present till dig. Men den har inte kommit. Mami. Ska jag berätta vad det är? Ska du det? Vill du veta vad det är? Nej, för jag har verkligen ingen aning vad det är. Något. Ska jag berätta vad det är? För jag vill ändå, ska jag veta vad det är på din födelsedag? Ja. Trots att den inte har kommit. Kan jag berätta? Vänta, jag måste bara dubbelkolla så jag säger rätt. Okej, okay. För du sa ju för ett bra tag sedan att du visste vad du skulle köpa. Men jag har verkligen ingen aning. Okej, ska jag se? Ja. Jag har köpt. Du vet de här böckerna vi pratade om? Jag har köpt en sån Chanel och Dior. Den Chanelen är svart och Dioren är grå, om jag förstod det rätt. Du driver. Varsågod. Det är verkligen dem jag önskar mig. Jo. Men gud, visste du att du vill ha, eller har vi pratat om det? Vi har pratat om det. Men gud vad gulligt. Åh, vad taggad jag är. Och jag ska köpa såna, jag tror att Dior hade en rosa. Mm. För jag vill ha såna med lite färg. Fasen vad nice. Ja, det blir jag taggad på alltså. Första gången jag typ glömt att ta upp kameran när någonting sker typ. Jag är ändå rätt duktig på att säga, men ta upp kameran, vi ska äta nu. Och ja, ja, jag glömde ta upp kameran. Men det som är i alla fall är att vi har varit och postat ett brev. Jag kommer berätta om det snart. Och sen så nu har vi suttit på ett café och ätit lunch. Vad tog du för något? Potatis med skagenröra. Så himla bra. Och sen så tog jag en caesarsallad. Och jag har fortfarande massa kvar, men jag är så mätt. Det var gott. Du är typ andfådd nu alltså. Same. Nej, men det behövdes. Jag var så hungrig. Mm. Och alltså, det här är helt klart det bästa stället typ i stan. 3G heter det. Ja, gillar man bakpotatis så är det definitivt. Ja, för att alltså, jag är tokbesatt av bakpotatis. Och jag har testat massa olika. Men den här, det liksom, det slår inte det här. Jag tar alltid den kyckling och curry. Men nu tänkte jag, nej men nu ska jag testa något nytt. Och den var också väldigt god. Saknar dock gurka. Men klockan är i alla fall 2. Och så får vi se vad vi gör sen. Det är den här eller? Hur gör man? Typical me. Okej.
Men vadå, så jag har liksom en plastbit här i. Kommer att få upp den i sugröret. Mm. Det var jättegott. Det var jättegott. Klockan är nu 5. Och Mikael har gått hem till sig för att han ska käka lite tårta och så. It's his birthday, you know. Men vi har haft det supermysigt. Vi har som sagt ätit lunch tillsammans. Vi har gått lite butiker och sen så har vi köpt en milkshake. Och alltså den var så god. Det var en sån här som de juicar på plats. Jättegod var den. Så dit måste jag igen. Men jag har ju en nyhet att berätta för er och det känns helt sjukt. För att jag nämnde ju förut att jag skulle lämna, eller så här, skicka ett paket, eller nej, ett brev menar jag. För att vet ni vad det var i det brevet? Jo, det var uppsägning av avtalet på den här lägenheten för att vi ska flytta. Alltså det är så sjukt, alltså jag har ju pratat om det här så länge på min kanal nu. Hur vi har kämpat med att försöka hitta lägenhet och alltså bara från ingenstans så fick vi så här personliga mail från 2 stycken olika lägenheter. Så här, när man får ett sånt mail så får man liksom välja om man vill ha den eller inte liksom. Så att vi hade 2 stycken lägenheter att välja mellan. Alltså, jag har längtat efter den dagen. Så att vi bara okej, men vilken ska vi välja? Och så jämförde vi så här, vi jämförde liksom plus och minus med båda lägenheterna. Och så kom vi fram till den ena och det var ett såklart val. Så att vi ska flytta och jag kommer typ att gråta. Jag är så taggad. Nej men alltså jag har verkligen känt att jag, jag har verkligen känt att jag inte har trivts i den här lägenheten. Och har alltså blivit väldigt nere på grund av det typ. För liksom när man inte trivs i sitt eget hem, då funkar det ju liksom inte. Så att det ska bli så skönt och roligt liksom att få flytta jag och Carl till ett ställe tillsammans. Och påbörja det livet i den lägenheten tillsammans, om ni förstår. För att den här lägenheten vi bor i nu, det var ju liksom Carls. Och sen så flyttade jag ju bara in här med mina grejer. Så att det är ju väldigt trångt för oss och jag som jobbar hemifrån känner ju att jag behöver större, ha ett eget rum liksom med min dator. För nu har jag liksom datorn här i vardagsrummet. Och sen så vill jag verkligen så inreda i så jag vill ha det. Ja. Nu ska det egentligen ske. Så detta är då alltså en ny produktion. Så att den här lägenheten byggs i denna stund. Och det är superkul att vi ibland så här går dit och kollar och ser hur långt de har kommit. Så den är verkligen helt ny. Sprillans ny. Ja, då kommer allting kännas så mycket fräschare. För att när vi har gått på visningar så har det liksom inte känts nice. För att det har varit så typ nerbott. Eller man ska säga, det känns så ofräscht. Och inflyttning är i början av oktober. 1 oktober är det sagt nu. Men det kan vara så att vi får nycklarna lite tidigare. Vi får se hur det blir med det. Men 1 oktober siktar vi in oss på nu. Vilket blir perfekt, för då kan vi liksom säga upp den här lägenheten. För att det är 3 månaders uppsägning. Så då slipper man liksom dubbelhyra och sånt. Men lägenheten är i alla fall 74 kvadrat. Den vi bor i nu är 59. Och det som är så nice är liksom att det är en väldigt öppen planyta, eller planupplösning om jag har förstått det rätt. Hur ska man säga, vardagsrummet sitter typ lite ihop med köket, att det blir lite öppnare typ. Och vi kommer ha en stor diskmaskin, vilket vi inte har nu, utan vi har en sån alltså typ bärbar diskmaskin som man bara kopplar in och den är ju liten. Och ja, så vi kommer få en stor diskmaskin, vi kommer få torktumlare och tvättmaskin. Jag kommer äntligen få slippa våra tvättstuga. Åh, det ska bli så skönt. Alltså fatta liksom att få ha alltså en tvättmaskin och torktumlare i sin hyreslägenhet. För ja, det är en hyres vill jag ju säga också. För det händer inte ofta, utan det är liksom tvättstugan som gäller liksom. Så att det här är en hyres, men det känns ändå typ alltså att kvaliteten är som ett köp, så att det är så nytt och fräscht då att vi får alla de här grejerna. Och just det, vi har ju en balkong
som en, den verkar ändå vara rätt stor. Det kommer liksom få plats med en soffa och bord och alltså få mysa till det, och den är inglasad så att vi kommer kunna sitta där på vintern, och sen på sommaren kommer antagligen liksom, vad heter det, öppna upp, vilket jag har förstått det som. Och tänk att jag har typ infra värme där och bara sitta där på vintern i filtar och jag längtar så mycket. Och det kommer vara hiss, vilket jag älskar. Och de håller på att bygga ett garage också, som vi antagligen kanske får en plats i. Man måste så här signa upp sig för det. Men fett skönt i så fall att få ha garage och slippa liksom varje dag leta efter, vad heter det, efter parkeringar. Men dock så är det så att parkeringshuset blir klart typ något år efter man har flyttat in eller någonting. Några månader, jag kommer inte ihåg vad det var. Det är för att de prioriterar ju liksom alla lägenheter som ska byggas först. Så att jag är så taggad. Det ska bli så skönt och roligt. Och jag hoppas att ni ser fram emot det här lika mycket som jag gör. För att det innebär ju att ni kommer få följa med på allt det här. Allt ifrån liksom att packa och köpa möbler och allt sånt. Det ska bli så kul. Så kul. Och planen är ju också att i den nya lägenheten ska Alfons få ett syskon. Han är verkligen en sån social katt. Karls föräldrar har ju 3 stycken katter. Varav 2 är ragdoll och den ena är halv ragdoll. Och vi försöker ju verkligen åka ut dit ofta. Alltså vi är nästan där typ en gång i veckan. Just för Alfons skull. Så att han får umgås med andra katter. För att han är verkligen en sån katt som bara älskar att vara med andra katter. Alltså han verkligen hoppar på dem direkt när vi kommer dit. För att han älskar dem så mycket. Att han behöver någon att leka med. För att han är en sån katt. Alltså många katter är ju så att de är rätt ensamstående, eller vad säger man, alltså att de inte behöver sällskap, men han är en sån katt som verkligen behöver sällskap för att må bra. Och man märker liksom det att när vi sen är hemma här så blir han lite gnällig typ, för att han vill ju så gärna vara med de andra katterna. Det kommer ju ske någon gång, men först måste vi ju flytta in. Men det är tanken i alla fall att han ska få ett syskon. Och dessutom har jag känt att inte, nej, jag vill inte skaffa till katter i den här lägenheten för att den är ju inte så stor liksom. Och just det, lägenheten som vi bor i nu, den är liksom väldigt central. Men den vi kommer flytta till, alltså den är fortfarande central, men inte lika central. Och det tycker jag ska bli så skönt. Det är inte så att jag har något jobb som gör att jag måste bo här typ. Så det ska bli skönt att ändå bo centralt, men ändå lite ifrån om ni förstår. Det ska bli skönt att slippa den här ikan. För att alltså det har hänt så många gånger att folk känner igen mig och följer mig hem. Vilket jag inte är bekväm med. Så att jag har ju vissa tillfällen behövt gå typ en omväg för att folk förföljer mig hem. Vem är det? Mary Matilda. Jaha. Jag har nu mött upp Micke igen och vi ska käka. Och Matilda kommer där och Mary. This is my outfit I'm wearing. Miss Isabel looks naked. Klockan 10:20 och jag ska ta bort mitt smink och bege mig till sängs. Vilken dag det har varit, hörni. Jag har haft en sån mysig dag. Vi åt på ett ställe som heter Biobaren. Dock så blev mycket jättedålig. Han fick migrän så han behövde gå hem. Men sen mötte han upp oss här hos mig när vi hade ett häng här. Ett litet tag. Så det var mysigt. Nej, men jag tänkte ta avslut den här videon. Ta och tryck en tummen upp om ni tycker om den. Och att ni är taggade på lägenheten. Så kul. Och sen glöm nu inte chill med min rabattkod och sådär. Men ni får det jättebra tills vi hörs nästa gång.